Välkommen att fira högmässa idag på den 20:e söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är att leva tillsammans. Välkommen till er som är här och ni som följer oss via digital sändning. Idag följer vi andra årgångens texter och de finns på sidan 1544 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till julänglarna. Och jag ska läsa kollektcirkuläret här. Jesusbarnet kom med ljus och glädje till världen. Detta vill vi sprida till barnfamiljer i Karlstad som inte har råd att fira jul. Var med du också. Det du ger, litet eller stort, gör verklig skillnad i människors liv. Vi vill genom Svenska kyrkans insamlingsprojekt Julänglarna dela med oss av det ljus och den glädje som kom till världen när Jesus föddes i stallet den första julen. Genom denna insamling vill vi sprida ljuset och glädjen till de barnfamiljer som inte har råd att fira jul. Det har vi gjort i 14 år. Tillsammans samlar vi in pengar så att barnen i familjerna får uppleva en jul med julmat på bordet och julklappar att öppna. Vi samlar in pengar eftersom det är lättare att fördela gåvorna på det sättet. 100% av allt som samlas in delas ut till familjer i form av ett ekonomiskt tillskott som kan användas till julklappar och mat. Tack för din gåva. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att det är nattvard och vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. Vi ska också lysa på att klockan 18 ikväll så är det gudstjänst under rubriken Du fattas mig. Och på måndag, tisdag och onsdag klockan 12 så är det lunchandakt för alla åldrar. Och sen efter gudstjänsten som serveras det ett enkelt kyrkkaffe här nere under läktaren. Låt oss be. Gud, så som du möter oss vill vi möta varandra öppet och enkelt, fyllda av förväntan. I Jesu namn. Amen. Nu lyssnar vi till klockringningen.
I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Jesus sa: Kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Därför är vi här, för att möta Gud och varandra. Nu är vi tillsammans, och du Gud är här. Du är nära, som luften vi andas. Du ser och hjälper. Du tröstar och förstår. Låt oss därför i frimodighet be vår bön om förlåtelse. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber. Barmhärtige Fader, du som dukar ditt bord för oss, sänd din ande i våra hjärtan så att vi delar vårt bröd med vår nästa. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vi lyssnar till dagens gammaltestamentliga läsning. Och dagens gammaltestamentliga läsning, den har vi från Ruts bok. Och den beskriver ett väsentligt skede i den bibliska historien, därför att den handlar om en kvinna som kommer att bli stammoder för konung David.
När det vid det tillfället bryter ut hungersnöd i Juda så utvandrar en man vid namn Elimelek och hans hustru Naomi och deras två söner till Moab. Väl i Moab så dör Elimelek och 10 år senare så dör de båda sönerna. Och då måste Naomi och hennes svärdöttrar fatta beslutet om man ska återvända till Naomis hemland. Och det är det vi ska läsa om nu i Ruts bok i det första kapitlet, verserna 6-19. Då bröt hon upp tillsammans med sina svärdöttrar för att vända hem från Moab. Där hade hon nämligen fått höra att Herren hade tagit sig an sitt folk och gett det bröd. Hon lämnade den plats där hon hade bott och hennes två svärdöttrar följde henne. Men medan de var på väg mot Juda sade Naomi till sina sonhustrur: vänd nu hem till era mödrar båda två. Må Herren visa trofasthet mot er, liksom ni har gjort mot våra döda och mot mig. Må han ge er båda ett liv i trygghet med hem och make. Sedan kysste hon dem till avsked. Men de började gråta högljutt och sade: nej, vi följer med dig tillbaka till ditt folk. Men Naomi svarade: vänd tillbaka mina döttrar. Varför skulle ni följa med mig? Jag föder aldrig mer söner som kan bli män åt er. Gå tillbaka. Jag är för gammal för att gifta om mig. Om jag trodde att jag ännu kunde hoppas och redan i mitt liv gav mig åt en man och rent av födde söner, skulle ni då vänta på dem tills de var vuxna? Skulle ni för deras skull stänga er inne utan någon man? Nej, mina döttrar, min lott är mycket bittrare än er. Herrens hand har slagit mig. Då började de gråta igen och Orpa kysste sin svärmor till avsked. Men Rut kunde inte skiljas från henne. Naomi sade: du ser att din svägerska vänder tillbaka till sitt folk och till sin Gud. Följ med henne tillbaka. Men Rut svarade: tvinga mig inte att överge dig och vända tillbaka. Dit du går, går också jag. Och där du stannar, stannar jag. Ditt folk är mitt folk. Och din Gud är min Gud. Där du dör vill jag dö, och där vill jag bli begraven. Herren må göra mig vad som helst, endast döden skall skilja oss åt. Då Naomi såg att Rut var fast besluten att följa henne, talade hon inte mer om saken. Så gick de båda tillsammans, ända upp till Betlehem. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. I slutet av Hebreerbrevet uppmanar brevets författare församlingarna att vara uthålliga i tron och omsätta tron i handling. Vad gäller kärleken mellan dem som är bröder och systrar i Kristus skriver författaren bland annat så här i Hebreerbrevet, det 13:e kapitlet, verserna 2-3. Kom ihåg att visa gästfrihet, ty det har hänt att de som har gjort det har haft änglar till gäster utan att veta om det. Tänk på dem som sitter i fängelse som om ni var fångar med dem. Tänk på dem som blir misshandlade som om det gällde er egen kropp. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Johannes evangeliets 11:e kapitel, verserna 1-7. En man som hette Lazarus låg sjuk. Han var från Betania, byn där Maria och hennes syster Marta bodde. Det var Maria som smorde Herren med välluktande balsam och torkade hans fötter med sitt hår, och Lazarus som låg sjuk var hennes bror. Systrarna skickade bud till Jesus och lät säga: Herre, din vän är sjuk. När Jesus hörde det sade han: den sjukdomen leder inte till döden utan ska visa Guds härlighet, så att Guds son blir förhärligat genom den. Jesus var mycket fäst vid Marta och hennes syster och Lazarus. När han nu hörde att Lazarus var sjuk stannade han först kvar 2 dagar där han befann sig. Men sen sade han till lärjungarna: låt oss gå tillbaka till Judén. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Dagens tema, det är att leva tillsammans. Vi har fått höra olika berättelser som har inriktat på gemenskap, vänskap, familj och relationer. Och alldeles nyss i evangelietexten får man veta att Jesus hade goda vänner i Maria, Marta och Lazarus. Men evangelietexten visar oss också att det inte är helt okomplicerat, det här med våra relationer. Låt oss titta lite närmare, så finns det en dimension till där. Lazarus, en god vän till Jesus, ligger sjuk. Hans systrar, också goda vänner till Jesus, skickar bud till honom för att meddela det: kom hem, din vän ligger inför döden. Det är inte mycket tid kvar. Men vad gör Jesus? Han skyndar inte till dödsbädden, utan han tar det lugnt och stannar där han är i 2 dagar till. När han sen kommer till Lazarus, då är det för sent. Då är Lazarus redan död i 4 dagar. Nu vet ju vi, om vi läser vidare i berättelsen, hur det slutar lite senare. Jesus uppväcker Lazarus från de döda och allt är frid och fröjd igen. Men när man ser på relationen mellan vännerna ser man också något annat än frid och fröjd. Maria, Marta och Lazarus, de trodde på Jesus. Han har hjälpt så många andra. Men nu när hans egen vän behöver hjälp, då kommer han inte. Vad är det för en vän som inte ser allvaret i situationen, som inte gör allt för att komma till hjälp? Och det gör också Martas och lite senare även Marias första hälsning till Jesus när han sen äntligen kommer: Herre, om du hade varit här hade min bror inte dött. Jag tycker att det ligger en stor besvikelse i denna mening. Den återspeglar kanske inte bara Martas och Marias besvikelse, utan man skulle kunna lägga in vår egen besvikelse över denna Gud som på något sätt alltid verkar komma för sent. I denna mening samlas insikten som vi kanske också har gjort vid upprepade tillfällen i våra liv.
hur mycket vi än ber Gud om hjälp, så är döden snabbare. Döden härjar överallt just nu, i Ukraina, i Iran, i andra krigsdrabbade länder, i klimatfrågan och i naturen, i våra familjer, bland vänner. Döden är snabbare än livets skapare, än den som påstår sig vilja vara ansvarig för livet. Snabbare än den som borde vara ansvarig för livet. Döden är snabbare än livsgivaren. Hur är det möjligt? Att det kan finnas svek och besvikelse i våra relationer oss människa emellan, det är ett faktum. Men det kan också finnas besvikelse i våra relationer mellan oss och Gud. Men för att inte bli helt hopplösa och deprimerade nu, så låt oss titta på en annan dimension i våra relationer. Ett helt annat perspektiv beskrivs i berättelsen om Rut och Noomi, som vi hörde i den gammaltestamentliga läsningen idag. Dit du går, går också jag. Och där du stannar, stannar också jag. Ditt är mitt folk och din Gud är min Gud, säger Rut. Berättelsen om Rut är en av Bibelns finaste kärlekshistorier. Men den börjar med en tragedi. Alla tre kvinnors makar i familjen dör. Och kvar blir tre änkor. Noomi från Israel och hennes två sonhustrur. Det hade varit helt naturligt om de hade gått tillbaka till sina ursprungsfamiljer. Noomi till Betlehem, Orpa och Rut till respektive familj i landet Moab. Tidigare hade nämligen Noomi, som Carl Gustaf berättade, och hennes make och deras två söner lämnat sitt hemland Israel och flyttade till Moab. Och där gifte sig sönerna. Därför har de tre kvinnor olika hemländer. Och nu när alla tre är ensamma kvar finns det ingenting för Noomi att leva för i Moab. Hon vill hem till Betlehem. Hon kräver inte av sina svärdöttrar att följa med henne. Och trots att hon friger dem för ett nytt liv, och trots att hon lyfter alla krav ifrån dem, vill en av dem hålla fast vid henne, Rut. Hon vill även i framtiden ta hand om sin svärmor. Dit du går, går också jag, och där du stannar, stannar också jag. Ditt folk är mitt folk och din Gud är min Gud. Detta är ett starkt löfte, tycker jag, och det är mer än ett löfte egentligen. I sin konsekvens innebär det en stor självuppoffring av Rut. Hon lämnar allt som hittills gett henne säkerhet och trygghet i livet. Hon lämnar sin familj, sitt hemland, och hon lämnar också sin tro bakom sig. Rut följer Noomi till ett helt ovisst liv. Hon vill finnas där för Noomi oavsett vad som händer. Och när Noomi ytterligare en gång försöker att övertala henne att lämna henne, förstärker Rut bara sitt löfte. Där du går, där du dör vill jag dö. Och där vill jag bli begraven. Herren må göra mig vad som helst. Endast döden kan skilja oss åt. Kärleken som Rut uttrycker är djup och tveklös. Och så kan vi kanske känna lite mer hopp igen. Det finns svek och besvikelse i våra relationer, men det finns också djup kärlek. Och sen får vi ju komma ihåg episteltexten från idag, som lyfter ytterligare dimensioner av vad det innebär att leva tillsammans. Här med fokus på en kristen gemenskap. Det handlar om kärleken mellan kristna som ska ta sitt uttryck i praktisk generositet. Vi behöver vara änglar för varandra. Och det kan vi ju märka nu i dessa dystra tider. Varje liten handling och varje liten omtanke som vi gör för någon annan, det betyder mycket. Det ger oss kraft och hopp. För både den som får och den som ger. Det finns mycket som vi behöver förhålla oss till när vi vill leva i gemenskap. I våra nära relationer, men också i vårt samhälle eller oss människor emellan, som lever på denna jord.
att leva tillsammans. Det är svårt, men ingen har nog sagt att det ska vara lätt. Vi kan uppleva denna djupa band och tveklösa kärlek som beskrivs i berättelsen om Rut och Noomi. I våra relationer kan det finnas höga förväntningar på varandra. Risken finns att man inte kan leva upp till dem, som i sin tur kan leda till stor besvikelse, som vi hörde om i berättelsen om Lazarus. Att leva tillsammans innebär att vi behandlar varandra med respekt och medkänsla, att vi ger plats åt varandra, att vi vill finnas där för varandra, att vi delar det vi har med varandra, att vi gemensamt tar ett ansvar för vår planet som vi bor på. Mycket att ta tag i, som vi bara kan lösa om vi gör det tillsammans. I dessa oroliga tider behöver vi förstärka det som enar oss och inte söka efter det som skiljer oss åt. Förstärka vänskap, kärlek, generositet, respekt för varandras egenart. För att kunna samla våra gemensamma positiva krafter, för att gemensamt stå ut och emot makterna som förstör livet. För i slutändan strävar vi ju mot samma mål, att få leva våra liv i frid. Det krävs kraft och mod för att göra det. Särskilt när man har olika uppfattningar om saker och ting och om hur livet ska gestaltas och resurserna ska fördelas. Och vi får komma tillbaka till berättelsen om Lazarus. För egentligen är den inte så deprimerande som jag framställde den i början. Marta och senare också Maria vågar säga till Jesus hur de känner. Herre, om du hade varit här hade min bror inte dött. Det är tydliga, kritiska ord som uttalar en besvikelse. Modigt tycker jag att de vågar säga det. De konfronterar Jesus med sina tankar och hur de känner denna stora besvikelse. Han var inte där när de behövde honom mest. De hade kunnat stänga sina hjärtan för honom, kunde ha avslutat relationen, aldrig velat prata med honom något mer igen. Ni vet, det man vill göra när man känner sig in i märgen besviken och sårad, när tårarna svider och vreden kväver en. Men de ger inte upp. De öppnar för dialog. De tiger inte om det som de tycker är fel, utan de talar om för Jesus att de tycker att han hade kunnat göra annorlunda. Att de gör det visar att de fortfarande tror att det finns något i deras relation som man kan bygga på. Det visar att de trots all svek de kände, trots att de inte förstår varför Jesus gjorde som han gjorde, fortfarande har förtroende för honom, att tilliten finns kvar. Denna tillit är källan till kraften som också kan kallas för hoppet. Kraften som behövs för att inte ge upp hoppet för någon man inte är överens med. Tillit och hopp krävs för att kunna leva tillsammans. Och mod också. När man läser hela berättelsen om Rut så ser man att det inte alls var menings- och hopplöst beslut hon tog när hon följde med Noomi in i det okända. Hennes kärlek och mod gör att hon till slut hittar kärleken igen i Boas, en släkting till Noomi. Och sonen som Boas och Rut får tillsammans sen, han blir farfar till kung David. Och det i sin tur gör Rut till en av Jesu förmödrar. Att leva tillsammans, det är svårt, men ingen har nog sagt att det ska vara lätt. Det krävs tillit, mod, hopp och kärlek. För att orka med allt det kan vi hämta kraft hos Gud. Guds kärlek är en källa till all vår mänsklig kärlek. Gud vill en relation med oss. Det har Jesus vittnat om och om igen, i liknelser och i hans tal om Guds rike. När han talar om Guds kärlek till oss och när han talar om att Jesus vill vara med oss till tidens ände. Och även om vi i dagens evangelietext kanske inte ser direkt och tror att Gud inte bryr sig och kommer för sent, så får vi inte glömma
att Gud hör vårt rop. Jesus lyssnar till buden som talar om för honom att Lazarus är sjuk. Han reagerar inte så som vi hade förväntat oss det, men han hör oss. Gud hör våra rop. Gud hör dem som lider i Ukraina och i Iran, och där kriget härjar och döden skördar. Gud hör dem som kämpar för sin frihet och för sina rättigheter. Värmen som finns i vänskapen mellan Rut och Noomi finns där trots att de går mot en oviss framtid. Kärleken finns där trots att döden skördar liv efter liv, även i våra relationer. Det kan hända mycket i vår relation till Gud och oss människor emellan. Vi ger kanske upp ibland, men Gud ger inte upp hoppet om oss, och Guds kärlek finns där även om vi kanske inte känner det. Döden och oron finns bland oss i dessa tider, men lika stark är vi omfamnat av Guds kärlek. Kärleken är stark som döden, står det i Höga visan. Lidelsen obeveklig som graven. Dess pilar är flammande eld, en ljungande låga. Mäktiga vatten kan inte släcka kärleken. Floder kan inte svepa bort den. Amen. Så låt oss stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinat under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse
och ett evigt liv. Under kommande psalm kan man swisha kollekten till Julänglarna. Vi ber vår kyrkans förbön. Gud, vi är alltid hos dig och du håller oss vid handen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för allt gemensamt liv i vår värld. Vi ber om din välsignelse över människors relationer, så underbara och så svåra. Välsigna alla hem i världen. Välsigna arbetsplatser, skolor och fritidsmiljöer. Platser där människor lever tillsammans. Ge hopp för framtiden för alla vars relationer är trasiga och utan glädje. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt pastorat. Hjälp oss att ta vår kallelse på allvar och vara ett andligt hem för människor med olika bakgrund. Gör vår gemenskap öppen så att ingen känner sig utestängd. Gör den varm så att ingen möts av likgiltighet.
Gör den trygg så att den som är rotlös kan finna en fast punkt i livet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för oss själva och för våra liv som är så olika. Du ser våra glädjeämnen, sorger och svårigheter. I tystnad lämnar vi allt i din hand och ber för dem som står oss nära. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Vi ber för Jaden och Ellie. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Magnus och Marie, Erik och Åsa, söner och Anna, Charlotta och Maria, Petter och Ritva, Kent och Eva, Anna och Kristoffer, Robert och Charlotte, Lars och Margareta, Jessica och Christian, som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Bengt Albert Olof Engström, i en ålder av 92 år och 19 dagar. Karl Åke Gröndahl, i en ålder av 84 år, 9 månader och 12 dagar. Ulla Elli Margareta Jansson, i en ålder av 95 år, 2 månader och 5 dagar. Birgitta Johansson, i en ålder av 86 år, 11 månader och 20 dagar. Ann-Britt Seidi Larsson, i en ålder av 91 år, 7 månader och 5 dagar. Ulla Karin Svensson, i en ålder av 61 år, 2 månader och 4 dagar. Och Gudrun Anita Matilda Kristina Fogel, i en ålder av 90 år, 10 månader och 2 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och dem som fattar beslut. Om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber också för den världsvida kyrkan, med de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgå gemenskapen. Ber vi idag särskilt för kyrkan i England, Winchester stift, biskop Timothy Dakin och biskop David Williams, biskop Debbie Sellin. För kyrkan i Norge, Akter och Tillemark stift, biskop Stein Reitersen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, dit du går, går också jag. Och där du stannar, stannar jag. Ditt folk är mitt folk och du är min Gud. I Jesu namn. Amen.
hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, du är värd vårt lov, du skapare som ger liv åt allt. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus. Han är ditt eviga ord som går ut över jorden för att möta människor och gripa in i deras liv. Över hela jorden sker under då människor känner igen din son, vår frälsare. Av honom lär vi ditt namn som är Fader och ser i honom din kärlek. Tillsammans med din kyrka i alla tider vill vi prisa ditt namn, tillbe dig och sjunga. Lovad är du, Gud, som gör oss delaktiga i din kärlek genom Jesus Kristus. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav den åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, låt din ande komma till detta bröd och vin. Förvandla oss och vår värld så att din kärlek blir allt mer synlig ibland oss. Låt din vilja ske och ditt rike komma. Vi prisar och ärar dig nu och alltid. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Välkomna fram, för nu är allt tillrätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren välsignar er och bevarar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.